Hej på er och god morgon. Nu ska vi se, nu har jag tappat bort min mobil. Vart la jag den? Där. Idag så är det tisdag, klockan är 20:10. Det är då tisdag. Och jag ska börja dagen med att ta min antidepp. Alltså det är så sjukt, för att jag var igår, igår var det, och hämtade ut en ny förpackning. Alltså det är så sjukt egentligen hur man behöver betala för att inte vilja. Alltså på riktigt. Alltså jag fick den billigare varianten, den kostar 80 spänn. Men alltså ja, men ändå, alltså att man ska betala för att vilja leva. Det är fett sjukt egentligen. Skål på det. Jag har haft en ganska dålig vecka. Förra veckan som var. Och det är därför jag inte har lagt upp en video. Jag har inte mått så bra. Så att jag har verkligen inte velat vara på kamera. Alltså så här, mår man skit och har dåliga dagar, då vill man inte ha en kamera i ansiktet. Så att därför tog jag den veckan off och umgicks med dem som jag älskar. Och så. Och det känns bättre nu den här veckan. Nya tag. Och idag så ska jag faktiskt göra något väldigt kul som jag jättegärna vill att ni ska vara med på. Och det är att jag ska till frisören och göra en liten förändring. Så att det här ska bli jättekul. Och jag behöver verkligen det nu. För att nu, ja jag vet inte. Har man haft en dålig vecka eller någonting, då blir jag så här, jag vill göra något nytt liksom. Sen också under den här veckan har jag insett att jag vill julpynta mer detta året. Jag julpyntade lite förra året, men nu vill jag julpynta ännu mer. Så att under den här veckans gång som har varit förra veckan, så har jag beställt hem en del julpynt. Så att jag kommer lägga upp en vlogg när vi julpyntar hemma. Det ska bli supermysigt. För att det är verkligen, det ger ju verkligen en lite livsglädje. Liksom, julpynt, det är jättemysigt. Jag kan visa här två grejer. Men ni får ju kolla på den videon när den kommer. Här har jag ett sängklädesset. Min rena på, och så är det lite rött. Alltså jättefint. Det här köpte jag på Amazon. Och sen här har jag det är så här kuddfodral. Nu syns det inte jättebra för den är i förpackningen, men ni ser att det är en julkula, eller vad säger man? Snöglob. Ja, vad det nu heter. Så lite sånt. Så det ska bli jättekul. Jag har också beställt posters till de här två tavlorna. Alltså det är en, jag stämmer på det. Ena ramen är guld, andra är trä. Jag måste byta den guldiga till trä, men jag har ingen ram. Och det är inte jättekul att köpa en ram för 300 spänn. Men ja, jag ska i alla fall byta posters där. Och sen så i badrummet så har jag också en tavla här. Och den ska jag också byta. Så det ska bli jättekul. Ja, det ser jag jättemycket fram emot. Men nu ska vi se, nu skickar jag Ofelia. Jag skickar en bild på er. Nu ska vi se vad jag tänkte. Jo, klockan är ju 20:10. Förra veckan gjorde jag naglar. Jag vet inte om jag visat det. Eller jag tror det var förra veckan. Alltså mina naglar växer fort. Alltså kolla på det här. Ser ni utväxten redan? Ja, urgröna i alla fall. Fint! Alltså det jag ska göra nu. Oj nej, brand i byggnad. Nej vänta, det hände i natt. Det var 20:01 i natt. Fy, vad hemskt, var inne i stan. Ja, det är nu den här tiden på året när man har ljus och sånt igång. Som tur är så har jag lätt ljus liksom. I och med katterna då liksom. Ja, i alla fall. Jag ska ta och lägga lite solkräm. För att jag ska åka till solariet och sola. Och ja, det är inte bra att göra det. Men är det det som får mig lite mer taggad på livet, då är det det jag ska göra. Alltså, snälla.
Jag är ju 21, så att man gör ju sina beslut så att säga. Och detta är mitt dumma beslut. Oh. Det här solklämmen är så vattnig så att den bara rinner ju. Åh, den här lukten, alltså då får jag verkligen flashback till sypen. Åh, saknar. Oh, ja, ni ser ju. Så ska jag ta och slänga på mig kläder. Åh, så ska jag lyssna på en podd. Jag kan tipsa några poddar som jag älskar, som jag alltid lyssnar på varje vecka just nu. Det är Itty Bitty Titty Committee. Älskar, jättemysig. Elsa och Johanna, det är en ridpodd. Peg och Penny har ju börjat. Alltså jag är så glad över det, för jag följde dem när de hade podd innan. Alltså, åh, älskade det. Och nu är de tillbaka. Så det är jättekul. Och sen så Name and Ärligt med Tully och Nicole. Den är också jätte nice. Så det är de jag lyssnar på väldigt såhär stadigt. So this is the look. Nej, jag har verkligen bara på mig, hjälp och långt upp dem va. Ett par mjukisar. Mina såna här skor från H&M. Den här jackan från H&M, supersöt. Och nu så ska jag be mig till bilen. Den står inte i garaget den här gången, för att Carl hade sin farsas bil i garaget i natt. För att han, det blev, alltså snön kom ju från ingenstans. Så att vi hann byta däck på min bil, men inte på hans. Ja, så att han har sin farsas bil. Och den stod i garaget. För att han skulle till jobbet tidigt liksom. Och slippa liksom och skrapa rutor och så. Men nu börjar det bli plus, så det är skönt. Ja, men jag ska i alla fall nu be mig till bilen som står på parkeringen här nere. Och så åker vi till solariet. Ja, sen tur är så behöver jag inte skrapa rutan. Jag skulle ha sett bilen igår, gissas. Då var det mycket snö över hela bilen och allt. Och rattvärmen är igång, rumpvärme. Vi har ju en garageport och varje gång har vi behövt hoppa ut och klicka på en knapp på väggen för att öppna den. Men nu äntligen är jag en i gänget och har en liten knapp här. Nu ska ni få se här, the magic. Ser ni garagedörren där eller? Så klickar vi. En boom! Alltså det här, lycka är att få en knapp. Nej, det är så smutt, det är så smutt. Jag fick ett brev i posten och det var lite kul, för det är från Joakim Lundell. Feed. Och så fick jag faktiskt två biobiljetter. Kul, men det roliga är att i förrgår gick jag faktiskt på den filmen med en av mina kompisar. Så att de här kan jag ju inte använda nu. Men jag ska ge dem till en av mina kompisar, hennes killar, så kan de gå. Men jag har ju redan sett den då, och alltså så här, jag blir ju inte rädd av skräckfilmer. Alltså jag kan kolla på allt typ. Och jag blir inte rädd. Så att jag blev ju inte rädd. Men det var ändå kul att se en svensk skräckfilm. För att det finns ju typ inget av. Så att det var ändå kul. Och det sjuka var att det var verkligen jag och min kompis. Och sen några rader fram satt en ensam kvinna. I typ så här 40-årsåldern. 35-40. Hon satt själv och kollade på en skräckfilm. Alltså, vad är det? Klockan är i alla fall 11 nu. Och jag ska ta en dusch och duscha av kroppen. För att jag gymmade igår och jag duschade inte, äcklig som jag. Så jag ska ta och duscha av kroppen. Okej, okay, dags för lite lunch. Jag har en sån här Asian box, eller Asia box. Alltså jättegoda faktiskt. Så det här är min nya obsession. Varierar mellan de olika, men det är very nice, very nice. När man har lite bråttom, men ändå får i sig en ordentlig måltid. Det är ju liksom ris. Och kyckling och sådär. Så alltså finns det ju med, vad heter det, nudlar som, men det äter inte jag. Så den ska vara inne nu. Och jag har inte riktigt bestämt mig vad jag ska på mig. Jag har i alla fall ett par byxor. Jag ska byta t-shirt. Så får vi se. Men ja, jag har ju gjort lite bara här för att se lite vid liv ut. Och mitt hår är ju kaos. Tror att jag ska fixa det idag då. Okej, okay, nu har vi mat.
Och sen så har vi ett glas med mjölk. Mm. Och så slänger jag på mig bara den här ribbade. Tisdag, så nu så ska jag käka. Nu är det dags att rulla mot frisören. Och jag gör mitt hår i Ronneby som är 20-25 minuter från stan. Men alltså, jag är alltid så nöjd. Så nöjd, så att jag fortsätter åka dit. Så nu rullar vi, klockan är 10:10 och jag har tid 20:15. Så att jag har god tid på mig, måste säga. Och grejen är att idag så ska jag göra en liten förändring i tanken. Jag har inte informerat om detta. Så vi får se, tänk om det värsta är såhär, nej tyvärr, vi hinner inte. Det jag då ska göra, det är att jag ska gå mörkare. Jag vet inte, jag har fått någon sån här identitetskris eller någonting. Och bara, nu behöver jag lite förändring. Så det ska jag göra. Och tanken är att jag vill gå lite så här typ dirty blonde, ash blonde typ. Så att jag vill ju inte gå så mörkt som min utväxt. Men så här in between. Och sen så, sist jag var där så gjorde jag ju mycket layers. Så att det vill jag också fortsätta med. När jag inte stylar håret så syns det inte riktigt att jag har layers. Men typ när jag har papillotter och sånt här, då syns det ju mycket mer. Men jag tycker det är skitnice. Så att det ska vi klippa upp lite mer i tanken. Ja, men speciellt då hårfärgen, att gå lite mer mörkare. Jag har en idé om att det ska göra att ögonen poppar lite mer. Jag vet inte. Jag såg det på TikTok. Nej, jag vet inte. Jag behöver bara lite förändring. Jag tröttnar ju på grejer, men alltså jag har ändå hållit mig skit länge med den här färgen. Det är också kul lite så nu när det är lite mörkt och alltså höst-vinter, att man kan gå lite mörkare. Och håret bleks ju på sommaren, så det lär ju bli så här sen igen. Eller att jag färgar det så igen om jag inte trivs. Men man ska aldrig figa ur att prova något nytt. Veckans gäst är Veronica. Välkommen hit. Jag är 35 år gammal och bor i en... Klockan har inte blivit 16:30. Jag är klar och alltså jag är så nöjd. Alltså det är verkligen skitfint. Lite ovant, men alltså jättekul. Och sen så klickade jag hem. Det gjorde jag inte. Jag köpte ju med en hårmask som är lite varm typ, som jag kan lägga i ifall det liksom börjar gå ur lite liksom. Och ett shampoo för colored hair. Nej, så att det är skitkul. Men nu så ska jag rulla hem, fortsätta lyssna på min podd och inte dö. Men det är ändå tid natt liksom, det är inte is just nu, så att det är skönt. Men alltså kolla mitt hår. Nu har jag kommit hem. Kolla! Jag är fett nöjd. Ovant, men väldigt nöjd. Alltså kolla. Very nice. Very nice. Nu ska jag kolla och se. Kolla, det är mörkare. Ja, vad fint. Ja, jag är faktiskt väldigt nöjd. Kul. Jättekul. Jättegull. Mat. Och Robinson.
Klockan har nu blivit 7:55 och jag har suttit och tjötat på FaceTime en timme med min kompis Edona. Så att därav har jag inte vloggat. Men nu så ska vi till stallet, för jag har inte varit där än idag. Och det är så att det är hoppträning ikväll, så att jag ska kika lite på den tränaren, liksom hur han arbetar. Oj. Hej. så ska jag syssla samtidigt. Och Memphis ska vila idag. Ja, och Carl hänger med. Så det blir kul. Slänga på sig överdragsbyxor. Jag glömde avsluta igår. När jag kom hem från stallet så kollade jag på Bachelorette. Och sen så gick jag och la mig. Ja, här ser ni för mitt hår. I dagsljus. Sjukt. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta jättegärna och tryck en tumme upp och prenumerera om ni inte har gjort det. Så vill jag tänka ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!